Hur skiljer sig eran humor? Vad har du för humor, Henrik? Ja, vad jag för vad skiljer humor? Vår humor? Vad har Henrik för humor? Vi tycker ju ungefär lika, vi har ganska lika om vad vi tycker är roligt. Sen så tror jag, och du får ju slå mig på fingrarna om jag... Du kommer att jag gillar lite mer när det skenar ut och är lite mycket, men det gillar jag. Jag gillar när det är, humor tycker jag är mycket. Ja. Om det man skrattar åt att man har en som brer oss på huvudet kan man gott ha 10 som brer oss på huvudet. Ah, okay. Ja, så tycker jag, det tycker more jag är roligt. More is more. Ja, more is absolut more. Ja, men du har ju en attack. More is du en, oändligt. Du har ju en attack, en kraft som liksom är så här ur... Jag brukar tala om urhumor. Ja, alltså, det gillar du. Ja, jag gillar urhumor. Alltså det är liksom mer så att det är som en fontän som det bara kommer kul grejer ur. En urhumor. Ja, okej. Okay. Alltså man är urrolig. Ja. Man är urrolig. Man är rolig. Det ska vara som att födas, du vet, det ska jag säga ont och så ska det vara mycket på något sätt i ett. Nej, men du menar att det är roligt när det bara puttrar ur humor hela tiden? Ja, nej, men inte, alltså, Per det är inte hela tiden, men det är så när han, om Per bestämmer sig för att vara rolig så är han rolig i sig. Alltså, som, jag tycker de alla stora, nu sitter jag och plussar det här. Ja, det var värt, jag vill höra med det, för jag har inte avgörelse. Fortsätt. Det är bara för att jag ska framstå i bra dagar. Ja. Jag har stått och dissat mig här innan. Du är en underbar människa. Och jag älskar Henrik Dorsen, det är fantastiskt. Säg det snällt om mig. Men Henrik, där kanske du är lite mer eftertänkt. Ja, jag vet inte. Ja, kanske eftertänksam om ja, jag kanske sitter mer och klurar liksom. Ja. Lite mer i mungipan. Jag skäms lite mer. Jag är lite mer av skam och skuld tyngd, tror jag. det Per, alltså som kuk i hatt som du gjort. Alltså det är nu sa jag ordet, men det är faktiskt ett nummer som Per har gjort som heter kuk i hatt. Det är liksom extrovert. Det numret skulle nog jag aldrig ha gjort. Nej. För att jag inte skulle vilja klä mig naken och stå liksom med olika hattar framför könet. men det är trevligt. Ja. Ja, men bögarnas fel som Henrik, och den heter så, låten heter så, som du har gjort, och det den heter alltså så, det är så. Men den är med, men det kanske finns någon eftertänksamhet i det på något sätt. Eller herregud. Det här spår är totalt. Och ni har premiär alltså den 15 januari, va? Ja. Ja. Nej, men det är därför det står. Är det ett körschema? Ja. Nej, men så 15 januari. Jag ser det snöjar. Det var väl roligt. Hurra! Nu kommer vintern. Jag ser de läcker ål också. Jag orkar inte. Det här spår är totalt. Kan jag ta den? Vi spillde på bordet. Ska du äta mer tulpaner nu? Nej, det var jag var liksom, jag tyckte den frukostbuffén ni hade var. Är det din kaffe? Kan jag ta ett kort på dig bara? Oh, herregud, 15 januari är det som gäller. Jaha, vad trevligt. Är det det? Vilken tid? När kan du komma? Ja. 19.30? Nej, 19.00 är det. Va? 19.00, jag vill inte. Jag kan komma för 19.15. Förstärkt musik på teatern efter klockan 10. Men man kan väl säga så att ni har sålt in mig ganska bra. Hos mig i alla fall. Ja, men vad tydligt. 19.00 började tydligen. Jag kommer inte in på scen förrän 19.30. Men 19.00 börjar Henrik. Det kommer inte att bli mer av det här programmet nu, kan jag säga. För mitt körschema har gått åt skogen. 19.00 är förut. Jag måste vidare. Ja, det är en parodi på det vi ska göra. Sista delen i vår reportageserie en dag på jobbet. Maria Forsblom, hon hänger med intressanta kända svenskar. Och den här gången så är det Tommy Myllymäki som hon är med. Och nu måste jag stoppa situationen här. Tiden, I studion så kan ni bara titta på det här inslaget så länge. Fan vad mysigt.